Jag heter Mats Olsson och jag har varit journalist i större delen av mitt vuxna liv och har jobbat på Expressen i en evighet, känns det som. Huvudpersonen i den här boken Straffa och låta dö, han heter Harry Svensson och är en journalist som har hankat sig fram lite hipp som happ här i livet men ändå varit väldigt framgångsrik. Allting börjar med att han träffar Harry Svensson, träffar en kvinna i Stockholm och de upptäcker så småningom via internet och via häftig mail och sms-konversation att de kanske skulle träffas för att ha det man kallar för smisksex. Och låt mig säga så här att det går fullständigt åt helvete. Därifrån börjar kanske ett år av Harry Svenssons liv där han försöker rädda sitt eget skinn samtidigt som han då ska försöka avslöja och se till att en mördare blir gripen.